tolvåttio förenklar du väl bråket. Okej, okay. Då har vi tre. Hoppas att ni blir inte störda av det där. Det låter för mycket där ute. 3 genom 5a. Så tar jag med a genom 15. Och sen, oj. Och sen har vi genom där, stort. Och 1 genom a. Så tar jag med en tredjedel. Så gör jag direkt så här. Så att jag vet att det här är min långsträck. Så för täljaren nu så har jag 3a. Som är, jag förlänger det med 3. Med 3. Och den här med a. Här med a. Så har jag 3. Så skriver jag 3. Och sen har jag minus a där. Genom. Har jag 3a som är gemensam nämnare. Minsta. Och här kan jag förlänga den här med a. Den här med 3. Så med 3 där. Med a där. Varför det? Därför att jag har 15 och jag har 5a. Jag behöver 15a. Så det här blir här 9. Ja. Subtraher med a upphöjt till 2. Det här är 9. Jag gör lite längre. Och sen har jag 15a. Och då kan vi göra så här nu. Den här är den där. Uppe där. Jag skriver så här. 9 subtraher med a upphöjt till 2. Genom 15a. Och sen multiplicerar vi nu. Därför det här är division. Så har vi 3a. Genom 3 subtraher med a. Och den här nu kan jag faktorisera. Det är 3. Så tar jag med a. 3 är där med a. Eller tillvärt om ni får bestämma. Multiplicera med. Vi har den här. 3a. Och sen 15 kan vi skriva som 5. Multiplicera med 3a. Och sen grupperar vi den här. 3 så tar jag med a. Så har jag den. Blir 1. Och den blir 1 så har jag 3 är där med a. Genom 5. Vad vill de verkligen? Först förlänga de enskilda bråken till mgn. Först förenkla täljaren för sig och nämnaren för sig. Och sen dividera. Vad vill de? Men det har jag gjort bägge två. Jag vet inte. Jag skulle först förlänga de enklaste bråken till mgn. Det har jag gjort. Och sen, först förenkla täljaren för sig. Det har jag gjort. Förenkla täljaren för sig. Det har jag förenklat. Och nämnaren för sig. Och sedan dividera. Och det har jag gjort där redan. Så. Och jag vet inte vad de vill ha mer.